strålande. Från midjan uppåt. Bra. Det talar Per Johansson. Ja, jag vet alltså Per Johansson är grundare för Glada Hudik-teatern. Och man vet vad Glada Hudik-teatern är. Vad bra, det är en teatergrupp med utvecklingsstörda och normalstörda. Och vart ni vill placera det vet inte jag, för jag vet inte riktigt var gränsen går. 2011 gör vi en långfilm som är jättepopulär. Den heter Hur många lingon finns det i världen? Är det som har sett den? Ja, den hoppar gärna bara stora stjärnor av på inspelningen efter 2,5 vecka. Och det här blir ju kris. Att en huvudrollsinnehavare hoppar av, då vet inte hur jag ska göra. Och han heter Toralf Nilsson. Så jag ringer upp honom och säger så här bara, du kan inte hoppa av en film, det är världens chans. Så säger han så här, Per, du vet att jag är bäst live. Och så lägger han på så här. Vad gör vi i Sverige? Jo, vi åker skriver värdegrund en gång per år. Och så gör vi roll-up till förbannelse. Med massa fina värdeord. Och så ska vi så här händer så kramar man en dimma. Och så skickar man in en sån som mig. Så bara, prata om mångfald. Och vet ni att jag är så jävla trött på mig själv. Nu måste vi agera på riktigt. Och nu måste vi börja jobba med mångfald på riktigt. Och varför tror ni Sverigedemokraterna får med sig så mycket folk? Jo, att de har konkreta exempel. De säger en sak och det fattar folk. Men säger en massa fina ord med flexibilitet, helhetssyn, mångfald. Det sprutar ut sådana här ord idag. Ingen fattar någonting av det här. Du måste göra konkreta exempel. Och vad vi vet idag med vårt arbete, att när vi har blivit konkret, då följer folk efter. Så min uppmaning till alla nu, att nu jävlar måste vi sätta ner foten och bestämma, vad är det som är viktigt? Och för mig, personligen, så är det viktigt ett samhälle där vi tillåter olikheter. För jag vet att samhället där man tillåter olikheter kommer bli de rikaste på sikt. För där får människor vara som man vill. Marknadslösningar. Man hade 2 saker. 1, han sa så här, om man ger människor en kram, då blir det oftast glad. Och det är bra, va? Så han gick upp och kramade folk. Han gav ju en kram med ett ansikte. Alltså om man får en kram, då blir man oftast glad. Så han kunde gå in i rum där det var härsmält och folk kom ut och log. Och sen en sak till. Han sa att ju mer vi hjälps åt, ju enklare blir det. Men det tror man beror på att det går faktiskt inte att bli så mycket smartare än vi är nu. Man håller på att diskutera. Jag har suttit i möten med Mensa och andra sådana grupper och diskuterat att vi måste börja se över IQ-mätningarna. För vi börjar, nästan 10-20-åringar, slå i taket i de här IQ-mätningarna. Och det man har gjort de senaste åren är att man har devalverat de här mätningarna. Man har gjort om normalfördelningskurvorna så att om du var en Mensa-medlem för 10 år sedan för att du spårade över 140, så skulle det motsvara att du kanske inte alls skulle komma in nu för att det bara är 120 genomsnittligt nu. Därför att annars så kommer vi hamna utanför kurvan. Och kanske måste vi göra om hela den kurvan. Alltså, det verkar inte som det går någonting så mycket smartare än de här människorna här som vi möter i klassrummet idag. Och den här killen har ju idéer, eller hur? Det ska man ge honom. Han har ju lösningen på allt. Immigrationsproblem. Inget problem. Vi gör som kineserna. Vi bygger en riktigt hög jäkla mur ner mot Mexiko så. Ja, men tänk om de klättrar över. Vi bygger den ännu högre så. Men tänk om de gräver sig under. Ja, vi gräver ner muren. Ända ner till Kina får vi stoppa dem också så. Oljekriser, energiproblem. Ja, det är lugnt. Vi invaderar Irak, tar all deras olja. Det är ändå bara dritt där borta så. Inga problem. Vi fixar det. Budgetunderskottet. Ja, inget problem. Vi inför en enpunktsskatt. Där alla som är värda över $1 miljon måste betala precis så mycket som krävs för att bli av med hela statsskulden så. Och sen skickar de till Mexiko och stänger dörren på. Good afternoon. Well, that was nice. You've been practicing your English, haven't you? Well done. Welcome to London. My name's James Nottingham. I work about 60 or 70% of my time in Scandinavia, and a lot of that would be in Sweden. I work with a lot of... The model that I have found to be of most use in terms of leadership is this one. It was originally proposed by Daniel Kim. It's been made better known around the world by John Cotter, also by Peter Senge and others.
Daniel Kim says, in an ideal situation, in your organisation, you would be very, very, very clear about your vision, your goals, what you are trying to achieve. As a teacher, I ought to be very clear about what I want my students to be like by the time June comes around and they're off on their summer holidays. As a leader, I should have a very clear idea what I want my school or gymnasium or preschool to be like. I should be very clear about what it will look like, the outcomes. In an ideal situation, I'd be so clear about that that would then influence the mental models. I've seen that translated as mentale builder. I think it's a bit more than pictures in your mind, but that's part of it. It's that idea of your values and your beliefs and your assumptions. So if I ask you all to imagine the best learning opportunity for students that you come into contact with, and if we were to compare those ideas, I guess we might have slightly different variations. Some of us, technology might feature very highly. Others of us, it might be being outside. Some of us might hear lots of activity. Others might hear silence. Those images are based on our values and our beliefs. In an ideal situation, you'd be very clear about what you're trying to achieve. That would help you to know what mental models you need to achieve that vision, which would then tell you what systems and structures you need to achieve that vision, and which systems and structures are getting in the way. For example, I have a vision that students will be very resilient and wish to be challenged. I see that at the end, by the end of the academic year. My students in my school are resilient and they like to be challenged. That relies on the mental model that we will encourage and praise students when they take up challenges. The problem is, there's a system and structure in many schools that gets in the way of that. We very often praise students for getting things right, and when they get things wrong we say, try harder next time.